What's happening? What's happening? DJ Mark 97 in this house. Another Swedish documentary part 2. Jajamän, det är DJ Mark 97 in det huset igen. Detta är min andra part av svensk dokumentär. Varför är det mörkt nu igen? Från första delen så hade jag ficklampan på min iPhone. Men så slösar mycket batteri och jag har inte lust att offra den igen. Jag var 32% och jag tänker inte slösa mer. Men jag ska visa mer musikstil som jag har på Samsung här. Som In Flames till exempel. Nu ser ni bättre då. Eller Luke Bryan, han är också bra. Han är också bra. Avril Lavigne. Ner för Horo. In Flames. Men vad kommer nu? Det är Suicide Time. NWA, det är bra musik. Rampine. Eller Rampine. Get to the chopper. Really nigga? Den här raukar. Svensk. So big, big, big. Bra, ja. We better do really better. Bra, da. Lindemann från Rammstein. På tal om det så kommer det Rammstein. Från Silla. Från Attila. Använda var Swedish, svensk med dem. De är borta. Skillet Attila. Det är från Silla. Eller Asalay Dying. Rammstein. All that remains. Remixad låt av Rammstein. Ska vi se? Jag ser fan ingenting. Trivia? Det är en av mina favoritkom. Hello, we better than we're new better. Big squeeze. Rammstein. Det är senaste album också. En Dive of Tupac. En min namn. SLA Dying igen. Skillet. Första album var All That Remains. Oceans of Alaska, den var bra. De har SLA Dying's första album. In Flames, Alive. Rammstein igen. In Flames.
Det är bättre. Alltså Like Dying. Nyaste album, 2012. Ja, det är hur bättre det var. Det är bättre. Tupac remix. Annan Tupac remix. Kille. Speed har kunde köra till det. Och Engel, det är också svensk man. Tupac. Kaliba med det. Och Kiss, nästa band. Hej! Eller Trayvon. Vi vet inte vad det är för 2013 av dem. Du, på tal om Austrian Death Machine. Det är det faktiskt samma sångare från Nathalie Dying. Och de kovrar till Arnors röstning i låtar. Eller inte hans låtar, men titlar, alltså hans one-liners och repliker. I'll be back och kommer ner till man play. Det är den låten här. Total Brutal, Austrian Death Machine. Han är ju från Österrike. En nice musik. Det här bandet har jag på t-shirt. Samma album. Nästa Like Dying, det är någon som har Austrian Death Machine. Austrian Death Machine. Yes. Det är ordning. Jag är inte riktigt då. Dickward. Det är ganska bra. Så kommer det Rammstein nu. Trivium. Program. In Flames, ja. Och Michael Jackson. In Flames, ja. Här kommer Rauke. In Flames. 1799. Det här är bra. Killet. Amy McDonald, det är alltid det. Hur bättre det blir med Matti? All that reminds. Hört. Skrid från vildmarken. Raken. Det är White Cat igen. Psych! Vad till då? Vad till då? Technoid. Men är du död? Jag får komma. Tupac. Vet du vad? Jag orkar inte mer. Jag vet inte vad jag kommer göra med videos just nu. Det blir en till dem. Men vi ses.